Jag ska säga att jag är ganska disciplinerad och gillar att planera och ha ordning på saker. Och sen ganska av och på, tror jag, i det jag håller på med. Att fokuserad och sen slappnar av och tycker om att tänka på annat och ha lite kul. Jag tycker att det är så kul det jag håller på med och att hitta saker att bli bättre i just i skidor. Då. Och det finns ju så många olika saker att göra det på. Men sen tycker jag också att det är väldigt kul att parasporten utvecklas så fort just nu. Det blir hårdare och hårdare, konkurrensen ökar varje år och då gäller det att försöka hänga med och gå förbi. Sebastian är otroligt disciplinerad, målmedveten och beredd att göra ett hårt jobb över tid. Och det är det som tar han dit vart han är idag. Han har ett otroligt pannben, han är modig och de har ett väldigt bra team, han och Robin. Vi har roligt tillsammans och det var väl en av anledningarna till att jag tackade ja till det här, för det är ju ett tufft jobb. Och det är ju mycket träning som ska utföras, för det här är en jävla kör V-stubbe och hård som en sten och han tränar ju som fan. Så det ska vi inte sticka under stolen att det är ju väldigt mycket träning. Jag tränar ju mer nu för fan än vad jag gjorde då jag var själv aktiv. Vinnarskalle, vad säger du om det? Det tycker jag är svårt att... det får nog andra avgöra. Sanningen ligger lite i betraktarens ögon där, men jag gillar nog ändå att vinna och ibland kan jag nog bli lite irriterad och lite sådär in i mig själv och lite kort när det gäller. Och det kan väl både vara positivt och negativt, men det är nog så jag ändå är när det hettar till. Mål! Bra!